Kulturrådet presenterar Läsambassadören om bibliotek, läsning, romer och samarbete. I bild visas Bagir Kviek sittandes på en stol framför böcker i ett bibliotek. Biblioteket var ju för mig den tryggaste platsen som fanns när jag var ung. Jag gick ju här i Bergsjöskolan och biblioteket låg dörr i dörr med skolan. Jag hittade snabbt att det här var min favoritplats. Det här var ju ett ställe där jag kunde hitta frågor och svar på allt i hela världen. Jag var ju allslukare kan man väl säga. Jag gick till biblioteket och gick i olika hyllor. Så jag kunde ta religion, kunde ta historia, jag kunde ta vetenskapliga frågor eller skönlitteratur. Och satte mig i något hörn och bara gick igenom bok efter bok. Biblioteket har aldrig varit något motstånd. Det har alltid varit en välkomnande och trygg plats att vara i. Men däremot, när jag sökte efter en svar på en del frågor som jag undrade över, som inte min familj kunde svara på, eller de äldre i vår familj, så kom jag till biblioteket för att hitta de svaren. För det här var ju stället där all kunskap fanns samlad. Och då hittade jag böcker som handlade om mitt folk, som fick mig att reagera på ett väldigt dåligt sätt som gjorde mig otroligt ledsen och som gjorde mig sårad och som påverkade mitt liv också under många år framåt. Romsk historia. 1512 så kom romerna till Sverige för första gången. Det finns i Stockholms stads tankebok och där ser man att romerna till en början var väl emottagna. Det gick ett rykte om romerna ute i Europa om att man var turkiska spioner eller att man höll på med häxkonst och magi och så vidare. Och när det ryktet nådde Sverige så började Sverige skapa olika lagar för att hålla den här gruppen utanför samhället eller helst försvinna ut ur samhället. Och det gjorde ju att samhället såg på romerna som någonting farligt, som någon oönskad element i Sverige och tillät dem inte komma in i samhället på samma sätt. Man förbjöd dem att tala språket, man förbjöd dem att vara romer helt enkelt. Detta höll på ända fram till slutet av 50-talet, början av 60-talet då Katarina Taikon protesterade och sa att vi vill inte leva så här. Vi vill också få vara en del av samhället. Våra barn får inte gå i skola. Hur ska de lära sig? Hur ska vi någonsin kunna komma in i samhället om vi inte får tillstånd att bli bofasta? När du dessutom hela tiden tvingar och utför såna här våldshandlingar och förföljelser som man gjorde mot romerna, det gör ju att man sluter sig ännu mer som en grupp. För att man vågar inte lita på samhället. Så det är det här som har gjort att romerna inte har kommit in i samhället. Romsk litteratur. Det gäller romsk litteratur eller det som skrivet om romer till exempel så kan jag berätta min egna erfarenhet. Det var just när jag var liten och skulle söka information om mitt folk. För att när jag frågade min familj så var det oftast myter och historia som inte riktigt passade ihop. Och då tog jag mig till biblioteket för första gången och kunde inte hitta någonting. Det fanns ingenting helt enkelt. Men jag tänkte på uppslagsverk. Och då letade jag mig fram till bokstaven Z, för man sa zigenare på den tiden. Och där hittade jag en liten text. Och där stod det att zigenare, de var smutsiga, svarta, tjuvaktiga, lugnare. Allting var negativt. Det stod bara någonting negativt. Och att läsa det i ett bibliotek, det påverkade mig. Det gjorde att jag blev lite bittrare. Jag blev lite mer så här, men de tycker bara dåliga saker om oss. Jag ska inte ha med dem att göra. Och samtidigt så kunde jag hitta böcker som fick mig att förstå någon helt annan människa. Jag kunde läsa om en judisk pojke som hade gått igenom hemska saker. Och jag kunde läsa hans tankar och hans känslor i de här böckerna. Och det fick mig att förstå honom lite bättre. Sen kunde jag läsa om en svart kvinna som gick igenom någonting annat. Eller kunde läsa om en ung flicka som gick igenom någonting i sitt liv. Eller berättade en historia om sig själv. Det gjorde att jag förstod de människorna bättre. Jag kunde ha mera sympati. Med tiden så har det ju börjat komma mer och mer
böcker. Mer och mer skrivelser om oss själva. Och dessutom så har romer själva börjat skriva sina historier. Och det börjar förändra bilden för hur vi ser på oss själva. Men också för hur majoriteten ser på oss. Det har definitivt blivit bättre. Som jag nämnde tidigare så kunde du inte hitta någonting om romer. Förutom Katarina Taikon. Som många har läst Katitzi-böckerna. Och språket var så gott som obefintligt i biblioteken. Ljusår ifrån det som jag har växt upp med. Det finns ju romer som har kommit i olika vågor hit i Sverige. Men de som har funnits här längst, finska romer och resande romerna. De har i många fall tappat sitt språk helt och hållet. De upplever ju en otrolig smärta av att de har tappat sitt språk. Men nu när det börjar komma ut böcker på resande romani, börjar de sakta men säkert få tillbaka sitt språk. Och det är en otrolig gåva att kunna ge dem. Och det kan biblioteken hjälpa till med. En romsk läsambassadör. Uppdraget som jag fick som första romska läsambassadör var just att för första gången så skulle man fokusera på minoriteter. Jag har 2 år på det här uppdraget. Och det första året så skulle vi fokusera oss just på att utse läsambassader. Och även att vi skulle fokusera oss på berättandet. Eftersom romer inte är ett folk som har haft ett skriftspråk och har skrivit otroligt mycket böcker. Utan vår tradition går mer ut att man berättar för varandra och berättar i familjen generation efter generation. Så har det funnits finns en stor brist på litteratur och på böcker som är skrivna på romanes. Jag brukar säga att vår historia är lika lång som en människas minne. För varje generation så tappar vi lite av vår historia. Minoritetsspråk på bibliotek. Biblioteken har ju oftast väldigt mycket böcker på andra språk och så vidare också. När det gäller minoriteten så tror jag att det är viktigt att lyfta fram de böckerna så att de ska bli mer synliga. Men när det gäller minoriteter också så får man komma ihåg att det finns en lag också som säger att man ska arbeta med nationella minoriteter på olika sätt. Och man kan göra det ganska enkelt genom att göra dem synliga. Titta på de olika länkarna som finns på till exempel Kulturrådet och Kungliga biblioteket som visar på vad det finns för olika böcker på de olika minoritetsspråken och bara lyfta fram dem och beställa in dem helt enkelt. Symboliska handlingar kan vara värda otroligt mycket. Jag kan ta ett exempel. Här i Göteborg så hissade man den romska flaggan på internationella romadagen som är den 8 april på Gustav Adolfs torg. Det var ju inte en stor grej egentligen. Det hissade upp en flagga i en flaggstång. Men som symbolisk handling gjorde den otroligt mycket för romerna här. De kände sig som en del av den här staden. Och samma sak kan biblioteken spela stor roll. Jag tror att det enklaste för bibliotek är till exempel att ha kontakt med en organisation som kan hjälpa till i det här arbetet. Och det är ju ideella organisationer så det kostar inte biblioteken någonting. Jag tror att det första steget är att bjuda in minoriteten. Ta gärna kontakt med någon minoritet om man känner att vi vet inte riktigt hur vi ska jobba. Det är där i det här mötet som man utvecklas och kan utveckla de här idéerna som leder en på rätt väg hur man ska arbeta. Vad gör en romsk läsambassad? En romsk läsambassad är ett bibliotek som har samlat på sig en del litteratur. Både på romanes och på svenska och kanske på andra språk. En läsambassad flaggar den 8 april till exempel som är romernas internationella dag. Det behövs inte så mycket mer än så. Efter man har ansökt om att få bli en romsk läsambassad så kommer vi att presentera dem med ett diplom, ett certifikat helt enkelt. För att de är en godkänd romsk läsambassad. Och kommer med blommor och uppmärksamma det här biblioteket också självklart. Dels är det ju en fördel att de uppfyller den lagen som finns också. Att man ska arbeta med nationella minoriteter. Och dessutom så visar de att de
välkomnar sina minoriteter som en del av biblioteket också. Tack till Bergsjöns bibliotek. Läs mer och anmäl ditt bibliotek på kulturradet.se.